Vilket jag gillar, för jag gillar att bli ordentligt våt. Oj, oj, oj. Det där kan man inte ha med på en YouTube-video, då blir man demonetized. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Igår i inspelande stund då, det är säkert ett litet tag sedan för er, så frågade jag på min Instagram om vad era favoritvideor som jag någonsin har lagt upp är, vad vill ni se på min kanal i framtiden, och om ni får välja ett fullt ansikte tema, till exempel ett fullt ansikte utav Nyx eller någonting annat, vad vill ni se då? Och jag fick jättemycket svar, och det är verkligen de här testa nytt smink som ligger högt upp. Så jag tänkte att jag skulle göra det även idag. Jag vill bara säga det också förresten, att om vill ni fortfarande svara på de här även om det har gått en lång tid, så är de i min lilla highlight på framsidan av min Instagram, så att de går att svara på forever nu. Bara så att ni vet så ligger de där. Men idag ska jag alltså testa nytt smink. Jag har en hel låda här. Det är bland annat en spray ifrån Beauty Pacific som jag har fått hem. Jag har köpt den här, MAC Art Library. Den har legat hemma ganska länge. Sedan har jag också den här. Den här fick jag utav min kompis Fanny F. Nordström, om ni vet vem hon är. Jag länkar den här nere givetvis. Det här är By Terry's. Ja, men det är deras typ serum foundation. En lite lättare täckning på foundation. Jag har massa läppprodukter från Kix Beauty. Jag ska äntligen testa Infinity Glass ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Jag har nya pomades ifrån NARM Cosmetics. De har ju tidigare bara gjort liquid lipsticks, och det är ju mina absoluta favorit liquid lipsticks. Så jag är jättetaggad på de här eyebrow pomadesen. Och så har jag lite andra grejer, så att jag hoppas att ni är taggade på den här videon. Jag vet som sagt att du tycker att de är väldigt roliga, men nu tycker jag att vi direkt hoppar in och kör igång. Jag vet inte riktigt vilken ordning jag ska göra idag, men jag tror jag ska göra någonting ganska färgglatt på ögonen, för att jag har varit ganska neutral på senaste. Så att jag tror jag ska börja med ögonen, och då börjar jag ju alltid med mina ögonbryn. Och jag har fått hem två stycken nya eyebrow pomades ifrån märket NARM Cosmetics. Och jag har fått dem i färgen dark brown och black. Och jag kommer nog, tror jag, att använda den som heter black. Men så här ser kartongen ut. Super, super fin. Superfin verkligen. Den kommer i en väldigt snygg glastillbringare, svart lock, står NARM Cosmetics på toppen. Och en sån här liten, för att de ska hålla sig airtight. Och den ser jättebra ut. Den är som sagt black, så det blir, tror jag, blir bra till mitt hår. Jag har lite utväxt nu, men det får vara där, hörni. Så det ser jättebra ut. För övrigt då, förutom den här, så har jag också fått hem en liten borste som jag då antar att NARM Cosmetics säljer, och den här ser jättebra ut. Det ser ut lite som Anastasia Beverly Hills lilla borste. Så att den här ska jag givetvis också testa idag. Väldigt, väldigt krämig, vilket jag verkligen gillar. Jag pratade tidigare i veckan med mina tjejkompisar om att en ögonbrynsprodukt vill jag ska vara så krämig som jag bara kan. Om ni undrar vad det är för små tassar, så är det lilla hunden. Första intryck, väldigt krämig, väldigt pigmenterad och väldigt lätt att distribuera i ögonbrynet. Den är också väldigt svart, den är inte blåsvart, vilket jag uppskattar, utan den är sån här varmsvart som jag föredrar då. Väldigt lik i färgen som Granite från Anastasia Beverly Hills. Borsten däremot, jag är inte van vid att ha en sån här kort borste. Jag gillar att den ligger emot handen när man borstar, vilket stör då lite för att det är liksom spullig, så jag kan inte riktigt hålla den som jag brukar göra. Det är nog mer en vanegrej än någonting annat. Annars så funkar den alldeles utmärkt, den är liten nog och hård nog som jag tycker om då, för att brynen ska bli riktigt, riktigt sharp, vilket jag tycker om. Så mitt första intryck på pomaden är kanonbra. Än så länge så blev de var lika lätt att applicera, den är lika pigmenterad och lätt och krämig och sådär som Anastasia Beverly Hills, vilket är kanonpris för den här, eller kanonbra för priset, med tanke på att den är så mycket billigare. Men jag kan inte tala för själva, vad ska man säga, användningen än givetvis, eller hur de kommer hålla under dagen. Men NARM Cosmetics säger att de är vattenfasta och ska hålla hela dagen, så att jag hoppas det. Det blir ett spännande test. Jag kommer återkomma givetvis om det här med brynprodukter, eller alla produkter över tid som ni vet. Borsten däremot, jag gillar den. Jag vet inte riktigt vad den kostar nu då, eftersom jag fick de här hemskickade. Jag ber om ursäkt för det, men de är givetvis länkade här nere. Borsten, är den väldigt, väldigt billig, så förstå, då tycker jag att den är värt det. Jag stör mig så mycket på att den är lite för kort, för att spolen ligger liksom emot min hand när jag målar. Och det stör mig, det är bara en personlig preferens. Om man inte bryr sig om det, eller kanske har lite mindre händer än vad jag har, då kanske man gillar den här bättre. Kommer säkerligen att använda den, men det är ingen favorit. Jag primade mina ögonlock bara för att jag använde ingenting nytt. Det var bara P. Louise Eyeshadow Base. Och det här är Art Library ifrån MAC. Jag har inte ens swatchat den här. Jag har öppnat den och tittat på den, men jag har inte swatchat den.
Någonting som jag direkt tänker på är att jag stör mig på det här som fan, att det är en plastgrej på, så den slänger jag direkt. Däremot så står den på baksidan, så att jag kan referera till namn. Men alltså ni ser ju hur fin, den här är ju verkligen så himla fin. Det här är inte någonting som MAC brukar göra tycker jag. Jag tycker att det här är superroligt i alla fall. Och jag tror att vi helt enkelt bara direkt dyker i den här, för I am very excited alltså. Jag går in och börjar med den limegröna skuggan tror jag. Det här är på riktigt en av de finaste gröna skuggorna jag har varit med om i hela mitt liv. Den är jättefin. Den är mer, nu ska vi se, vad ska man säga, ljusgrön än lime, om det makes any sense. Alltså den är inte så neonig som jag tycker att den ser ut i pärnen. Men det gör verkligen ingenting, den är super super fin. Wow, I love it, it's beautiful. Jag tar samma borste bara och sedan går vidare till den gula skuggan. Den här är jag löjligt, löjligt taggad på. Om ni undrar vad jag använder för borste förresten, så använder jag Beauty Base egna brushes. Så det här är som en liten pencil brush kan man väl säga. Den här gula bländade som en dröm. Den är jättegul, superfin. I love it. Samma borste igen, jag torkar bara av den emellanåt och sen går jag in med den här orangea i slutet. Och jag kommer göra det även lite ner på locket, så att vi gör som ett litet halvt cat crease. Jävlar vad fin! Alltså, jag har inte direkt testat några MAC-skuggor på några år. Jag har ingen jättekollektion med MAC-skuggor längre och så, men herregud, jag vet inte vad jag förväntade mig, men jag förväntade mig verkligen inte det här. Jag har hört bra om den här paletten, speciellt eftersom jag beställde den direkt när den kom ut, men jag den har legat här några veckor för att jag har helt enkelt inte hunnit. Och herregud, vad fint den är, bländar alltså. Sedan då när jag har bländat de här klart, som för övrigt allihopa bländade som en jävla dröm. Och det här är inga lätta färger. Den gula kan vara ganska enkel formulerad tror jag. Oftast när den gula har rätt ton bara så kommer jag oftast gilla den. Gula är verkligen bra, men grönt och den här orangea som är verkligen neonorange, de är inte lätta att formulera alltså. Så jag är mycket imponerad hittills, men nu tar jag lite concealer. Jag tar bara den som jag har i lådan här, orelevant. Den får gärna vara lite tjockare, men det behöver inte vara det. Sedan tar jag en liten pensel, i mitt fall så är det Emite Makeups L312. Och sedan skär jag ut creaset och sen så kommer vi lägga lite skimmer där helt enkelt. Innan jag går in med skimmer på locket så tar jag lite grann utav den här orangea då, på en fluffig borste. Börjar längst ut och sen trycker jag lite inåt, så att kanten är helt bländad liksom. Sedan tar jag en platt pensel, det här är från märket Brushworks, och sedan så går jag in med den här guldiga, eller vad man ska kalla den. Jag testade den med fingret en gång bara. Ja där, kolla där. Oj vilken skillnad. Den var inte superbra med pensel, tycker jag. Jag ska se om jag kan få upp lite mer på penseln och lägga bara så att det blir en skarp kant. Den där guldiga då, det var ju den här jag använde då. Jättefin på alla sätt och vis. Den applicerade absolut bättre med fingrarna. Den är väldigt lik i formula som Linda Hallberg Cosmetics. Om ni har några utav deras Enchanted Secrets eller Metallic Mysteries 1. Om ni tänker på färgen men de är liksom som, det är som att det är små, inte glitter, men det är som att det är små flakes typ, som man liksom måste trycka på med någonting. Det här funkar jättebra, det blir väldigt mycket textur på ett väldigt fint sätt. Alltså det ser väldigt metalliskt ut liksom och inte glitterigt, vilket är väldigt väldigt fint. Den här passade väldigt bra. Jag tror att det räcker så med ögonskuggan. Jag kommer ju lägga lite under sen, men då kommer jag bara göra det med de här tre färgerna som jag har använt. Inga nya färger, men paletten får som första intryck ett kanonbra första intryck. Så, nu har jag gjort båda ögonen och wow, jag gillar verkligen det här. Men jag kom på att jag hade glömt en sak som jag gärna ville testa idag. Och det är den här lilla läskiga saken. Och det här är Rimmel's Wonderproof 24 Hour Waterproof Color Eyeliner. Och den här fick jag hem, skickat för, det är ganska länge sedan, i två färger. Och det här är den blåa. Och den är så himla blå och jag tänkte, why the hell not? Och jag hade tänkt att bara lägga det här orange och det under ögonen sen. Men i paletten så finns det ju en blå också här, en matt. Så jag tänker att jag använder den under ögonen sen. Jag vet att det kanske blir lite mycket, men det är sån jag är. Det här är alltså i färgen Pure Blue. Och det är en dip liner
applikatorn är ganska hård, men ändå, den flyttar sig ändå med ögat, och den är i någon typ av filt och inte typ en hård bit som det kan vara ibland på eyeliners. Så jag är mycket taggad på den här faktiskt. Okej, jag har definitivt en hel del åsikter om den här. För det första är det en jättefin blå färg. De flesta färgglada eyelinerna är antingen alldeles för ljusa tycker jag, eller alldeles för mörka i färgen. Den här är verkligen true blå liksom, kronblå, superfint. Den är ganska svår att jobba med, för att den här applikatorn är liksom ganska hård, men jag tror att det är en liten vanegrej, ärligt talat. Jag är van vid att det är en borste liksom eller så, och de liksom följer med lite mer. Så det är inte heller någonting som drar ner betyget egentligen. Det som däremot drar, den här är inte lika fin ser jag som den här, men det får vara. Det som drar är att när du drar så är den inte fullt täckande. Det är däremot någonting som stör mig, att jag måste då gå över en gång till och sen en gång till för att så. Och det fick sluta med att jag fick liksom dutta applikatorn för att det skulle bli täckt överallt. Och nu torkar den fortfarande, så jag ska snart se om jag behöver applicera någon annanstans. Sedan ska jag gå och rasta min hund innan vi fortsätter, och då ska vi se hur mycket, om den har krackelerat någonting. Jag tar också på mig ett par fransar, och jag hade som sagt tänkt att testa några av de här nya ifrån Non Cosmetics. Jag fick hem två sorter, och jag tror att det är den här vi ska använda. Det här är stylen Adiam, och de sätter jag på mig off cam, och så pratar vi lite om dem sen. Så nu blir det en liten paus för mig, och sen fortsätter vi, och då säger jag till ifall det är några stora skillnader liksom på ögonen. Så, nu har eyelinern torkat, jag har varit ute en liten sväng och satt på fransarna. Och jag tog som sagt de här Adiam, och det står 5D, nej 3D Silky Lashes. Om jag inte sa det så är de alltså givetvis i silk. Super fina fransar, väldigt väldigt neutrala, men väldigt väldigt fina, väldigt lätt att sätta på, inga konstigt överhuvudtaget. Jag gillar verkligen eyelinern, den har inte på något sätt klumpat sig eller torkat upp eller krackelerat än i alla fall. Och det har väl gått i alla fall, jag vet inte, jag klockade inte, men i alla fall 30 minuter sedan jag applicerade eyelinern, och det var inte heller några konstigheter att applicera fransarna uppe på eyelinern. Så jättebra betyg än så länge tycker jag på eyelinern. Det är en väldigt så här upp och ner, det är en sån här typ av produkt som skulle kunna vara skitdålig, men den är jättebra. Så vill man ha blå eyeliner så rekommenderar jag verkligen, verkligen den. Men nu ska vi gå vidare till ansiktet. Det första vi ska använda till ansiktet är Linda Hallberg Cosmetics Infinity Glass. Och den här fick jag i presskick för ett ganska bra tag sedan. Och jag har testat, jag äger i stort sett allting från Linda Hallberg, jag har köpt i stort sett allting själv. Men den här har jag fått i presskick, och den här har jag varit lite så här, du vet, nästan lite rädd för att använda. Jag vet liksom inte, det här är inte en typ av produkt som jag brukar använda. Men det här är alltså ett glossy glow och primer för face, eyes och lips. Och jag tänker helt enkelt applicera denna som jag hade applicerat, alltså kartongen, goals, som att jag hade applicerat vilken, alltså primer som helst. Jag kommer inte ha den så mycket under ögonen, eller du vet sådär, alltså där gör det att det creasar lite, men överallt annat tänker jag att jag applicerar den. Och det här är alltså ett, alltså en multi-use produkt till face, eyes och lips. Och jättesvårt att beskriva mer än vad det är, men superspännande att äntligen få testa. Så jag placerar den här i hela mitt ansikte. Okej, jag blir ganska röd, men det har ingenting med produkten att göra, utan det har med att min hud blir röd när jag pillar på den. Alltså, vilket glow. Jag förstår verkligen vad de menar med glowy, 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 glowy. Alltså den, jag tror den skulle kännas mer som ett läppglans än vad den gör. Alltså den känns inte alls som ett läppglans, utan den känns som en något tacky primer som har lagt sig som en ganska skyddande hinna tycker jag. Den är lite lite sticky, och den sitter där den ska. Den känns inte oljig, den är ju oljefri, så att den ska inte kännas oljig. Men jag vet inte riktigt vad jag förväntade mig. Men så, mitt glow är ju unreal. Jag hade ju typ, ärligt talat, nu i sommar framförallt då, där jag har en tendens att inte använda så mycket basprodukter. Jag hade typ lätt kunnat gå ut så här. Jag kanske inte hade haft det riktigt överallt då, men på alla högpunkter, för den ger ju verkligen ett superfint glow. Så mycket taggad på att testa mer av den här, men första intrycket är amazing. Sedan ska jag då
i alla fall testa By Terry's Anti Wrinkle Serum Foundation. Och den här har jag fått då utav min vän Fanny. Jag har länkat den här nere, går gärna in och kika och sen är hon fantastisk. Och det här är ifrån 2 Cream Ivory. Så vi får väl se lite. Det här är som sagt en foundation, men den ser använd ut då, men det är för att Fanny då har testat den. Hon gillade den inte vad jag förstod det som, för att hon klarar inte av parfymen. Det gör inte jag heller. Men om doften försvinner snabbt, alltså den är bara här vid applikation och så medan jag gör klart resten av sminket och sen försvinner, då är det lugnt. Men om parfymen stannar kvar, då gillar jag inte det. By Terry's grejer luktar väldigt mycket, de luktar väldigt gott men väldigt mycket. Så om man är lite känslig så är inte det det bästa. Men nu tycker jag att vi applicerar, jag hoppas verkligen att den här färgen är bra. Det ser ut som att färgen skulle kunna vara bra, det ser också ut som att färgen är ganska neutral på ansiktet. Däremot känner jag direkt nu att det sticker lite i ansiktet. Jag lägger lite ut av det jag hade kvar på handen i mitt armväck. Jag vill bara kolla om jag är kinkig mot den. Men jag kommer att applicera den med en svamp. Och min favorit just nu är ju det här. Och det är Kix Beautys svamp. Okej, okay, den här serumfoundationen då är från By Terry. Vad ska jag säga? Det är en lätt till medium täckning. Den luktar fortfarande väldigt starkt. Väldigt starkt. Det är så att jag fick öppna fönstret en liten sväng i luring. Det luktar väldigt gott, återigen, men väldigt, väldigt starkt. Jag förstår inte riktigt varför en del företag envisas med att ha med så mycket parfymer. Men det är som det är. Den sitter väldigt fint på huden. Som ni ser, mina rodnader syns igenom. Den har inte direkt separerat någonstans. Så den sitter fint över den där primern. Det är givetvis svårt att säga något direkt både om primern och foundationen så här vid första, när man har så mycket nytt på samma gång liksom. Men jag tycker om den, men det är en väldigt lätt täckande foundation. Och just nu, nu brukar ni skrika när jag säger så, men just nu så har jag ganska dålig hy. Jag har mycket finnar här och här nere. Det blev, jag har inte haft mens nu på några veckor, men ändå ser de kvar och de växer och de gör ont. Och jag är ganska röd runt näsan för att jag har varit sjuk igen och jag är väldigt torr runt läpparna. Så att jag har inte superfin hud just nu och, men den sitter ändå fint tycker jag. Så att den får godkänt så här vid första applikation, så får vi se. Sedan har jag en ny concealer och den här är Clinique's Beyond Perfecting Super Concealer. Och den här har jag haft i min låda superlänge men aldrig testat, varför vet jag inte. Och den här kommer jag ju nu då applicera. Det här är i alla fall Clinique's Beyond Super, och det här är i färgen Very Fair. Men det är också nummer 4, så att i mitt huvud så borde det finnas 3 stycken ljusare då. Men jag vet inte om det är så. Men vi applicerar. Concealer ser jättefin ut. Tycker jag, alltså verkligen superfin. Bra täckning, bra färg. Den var lätt att applicera. Det var inga konstigheter, den var jättefin. Jag gillar verkligen, verkligen färgen också. Jag såg dock att jag tycker att färgen, eller jag tror i alla fall det, att jag tycker att färgen oxiderade lite lite. Men den gjorde det direkt, alltså den gick på väldigt ljus och sen gick den lite lite mörkare. Men den gjorde det direkt och den verkar inte fortsätta oxidera sådär. Gud, det här glowet som jag har måste ju vara Linda Hallberg primern eller? Eller ska glow ni vet, åh. Livet. Jag har inget nytt puder överhuvudtaget, så jag sätter mitt ansikte och sen går vi vidare. Nästa steg är bronzer. Vi börjar närma oss slut på den här videon och det är i alla fall bronzing powder ifrån Kix Beauty och det här är i färgen Golden Spice. Super super fin. Den ser dock väldigt väldigt varm ut, vilket kanske blir ett problem, but we'll see. Alltså den är kanske något varm. Inte super mycket varmt, men jag ser lite mer orange ut än vad jag hade föredragit. Själva formulan i sig är dock jättefin, det var inga konstigheter överhuvudtaget, utan det är färgen som inte är perfekt. Så jag får väl kika på det och se om jag helt enkelt vill hitta på någon annan färg kanske. Men that's it, vi ska gå vidare direkt så vi kommer igenom det här någon gång. Och nästa steg som vi ska hålla på med är också någonting som har legat hemma väldigt länge. Jag ber om ursäkt för det, ni har frågat om den. Det är i alla fall Maybelline New Yorks nya collab tillsammans med Puma. Och jag har den här i färgen Knockout. Det här är alltså en highlighter som är i collab då med Puma och matchar mina naglar. Beautiful. Den ser i alla fall ut så här och nu ska jag swatcha den första gången. Men vet ni vad, jag tror att den här kommer vara för mörk för mig. Mycket för mörk faktiskt. Jag tror att det här blir mer av ett blush topper för mig. Så jag tror att jag tar blushet först och sen går vi in med den över. Och blushet jag ska använda är, jag vet att jag jobbar på Body Shop, jag har faktiskt aldrig använt det här på mig själv. Det här är Body Shops blush och det här är All in One i färgen 01. Det är deras ljusaste blush och den som jag tenderar att använda på flest människor på jobbet.
Eller då, nu jobbar ju inte jag kvar, men ni fattar. Jag använder den här så mycket. Så det blir väl inte direkt någon jättebra first impression, men alltså, den är så fin. I love it. Jag gillar verkligen Body Shops puderprodukter. Det gör de superbra verkligen. Men jag lägger lite då med samma typ av pensel. Jag tar en lite mer flimsig pensel tror jag. Det här är Kix Beautys Tapered Blush. Och sen så tar jag lite av den här. Oj vad pigmenterad den är. Jävla vad fin. Jag lägger liksom över hela liksom området här. Gud vad fin, kolla skillnaden då. Där är den andra och sen I like it. I like it very much. I love it. Är man som sagt bara lite mörkare än mig, eller ganska mycket mörkare kanske, så skulle den här vara jättefin, ni ser ju. Men det sista som vi ska testa idag är en läppprodukt. Och jag vill bara säga att Camilla som sköter Kix Beautys PR är ibland helt koko i huvudet. På bästa möjliga sätt. Jag har fått så mycket nya läppprodukter utav Kix Beauty och jag vet inte riktigt vad jag ska använda. Jag tror jag ska börja med att använda en av de här lite mer nude. Och jag tror att jag tar den här som heter, det här är alltså Kix Beautys Lip Crayon Velvet Matte. Och det här är för Naked Truth. Jag har en sån här som jag själv köpt. Och jag älskar den, men jag har inte använt den på rätt länge så jag kommer inte riktigt ihåg. Men jag vet bara att jag tycker mycket om den. Men jag tänker att jag använder i alla fall den här och det är i färgen Naked Truth. Sedan på en gång så tänkte jag att vi pratar om nästa steg och det är faktiskt att jag tänkte ha ett läppglans. Och jag har fått hem vad jag tror är alla, men det kanske inte riktigt är det. Det här är i alla fall 5 stycken utav Kix Beautys Lip Plumper. Och det här är alltså ett glans som är lite plumpande. Och jag tror att där ska vi ta en liten varmare nyans. Så det blir alltså Lip Crayon Velvet Matte i Naked Truth och Lip Plumper Instant Volume i färgen Sweet. Okej, så nu har jag läppprodukterna på. Nu kommer jag på varför jag gillar de här lip crayonsen ifrån Kix. De är superkrämiga. Jag återkommer till det. Superkrämiga och jättepigmenterade. Så jag visste redan att jag tyckte om den där, men jag visste inte varför. Och nu kommer jag på det. Jag tänkte först, men alltså jag tror inte de här är så plumping, men du började liksom sticka eller så i läpparna. Jag är väldigt ovan, ska ni veta, vid läppglansar och ännu mer någonting som plumpar dem liksom. Känns väldigt bekväm. Den blir lite så här, kolla. Alltså, det blir lite så här stringigt tror jag att folk säger. När de förklarar det. Men liksom när jag öppnar munnen så kommer det lite så. Jag kanske tog för mycket, jag kanske tog för lite. Det kanske inte är bra ihop, jag vet inte. Men själva utseendet när jag bara pose bitch ser asbra ut. Gillade det där verkligen. Lip plumper. Jag får väl undersöka inom de närmaste timmarna om jag tycker att det blev något mer plumpat. Men superfina läppprodukter båda två i alla fall. Och jag har ju verkligen börjat gilla glans. Så att varför inte? Åh, nu fick jag något ögat. Men hörni, jag har ett sista steg och det är Beauty Pacifics Superfruit Skin Enforcing Hydrating Face Mist. Och den här har jag också fått hemskickad från Beauty Pacific. Och ni vet att deras nattmask är en av mina absoluta favoritgrejer. Men det här är alltså en Superfruit Hydrating Face Mist, boostar huden med mycket fukt samtidigt som den stärker huden och ger mer freshness. Så vi kör helt enkelt. Jag gillar att bli väldigt så här blöt i huden när jag har sprayat med min setting mist och så. Men jag tycker jättemycket om den så där bara vid första. Vi får se hur det känns efter en stund. Min hud känns mycket mer så här plump nu också och så där. Men jag ska släppa ut och fixa håret bara lite och sen ska vi prata lite om grejerna. Så jag fixade bara till kalufsen lite grann, jag har precis nytvättat så att det är lite platt just nu. Men alltså wow, jag kände mig verkligen så himla vårig och så himla fräsch och så himla fin. Ögonskuggspaletten fick bästa på hela den här grejen. Nu när jag har haft läppprodukten en stund, alltså det är inte så bekvämt alltså, den sticker ganska mycket. Och jag tror att jag är ganska känslig, jag har också ganska mycket eksem runt mina läppar och haft problem med dem innan. Så jag tror jag har ganska känsliga läppar, men jag gillar inte hur den sticker. Även om jag gillar hur det ser ut så kanske inte plumpdelen var så himla bra ändå. Men själva läppfärgen och det känns superfräscht. Jag är jätteimponerad av allt annat, jag tycker att ögonlooken är fin. Eyelinern är magisk såhär, den ser jättefin ut. Även om som sagt den hade lite hiccups. Det enda, om jag skulle få klaga på någonting på hela looken är att fransarna är lite mesiga. Och det är ju inte någon kosmetics fel per se. Jag gillade verkligen fransarna, var lätt att sätta.
Gud, de var lätta att sätta på, allting var jättebra. Men de är lite mesiga för mig, jag gillar större fransar än så. Så det var väl enda negativa så. Jag är mycket taggad på att testa den där Linda Hallberg primern lite mer, infinity glaset. För att jag vill typ, ja men jag vet inte, lära mig lite mer hur jag kan använda den på lite olika sätt så. Men annars tyckte jag om det här jättemycket, vad tycker ni? Var det någon del som blev lite bättre, lite sämre? What do you think? Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar när ni går. Det hjälper mig super mycket. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Vi syns igen i min nästa video. Bye!